Servern är en privat server, vilket betyder att vi inte accepterar ansökningar eller förfrågningar längre. Det är ingen idé att fråga om ni får komma in, för ni kommer bara bli ignorerade, kanske till och med blockade. Hej, välkommen till episod någonting, 17 tror jag det. Och denna episod kommer vara lite weird, vi kommer liksom inte bara visa av allt vi har gjort. Så vi kommer börja med att vi just nu håller på med en blaze farm. Två blaze farmar, fast till ja, en blaze farm. Så just nu är jag på x 11500, kan gå fram till 11600 z, ja, ni kan se vi är rätt långt borta och vi har en nederportal som leder in i nether såklart. Och lagspike som vanligt när man går in i nether. Och här då så har vi hittat massor med blaze spawners. Två stycken som är massor enligt oss. Så här är fel. Så i alla fall vi jobbar på detta nu. Det är två blaze spawners. Det är en där och en där. De är perfekt liksom bredvid varandra. De är liksom, ja, helt perfekta. Vi har hållit på med detta i några timmar nu. Så, wow. Jaha, jag tror de dödade varandra. Ja, Skype, eller Oscar är med Skype. Ah. Skype är Oscar. Så detta kommer ta väldigt, väldigt lång tid. Har vi en känsla av, för att vi kommer nog göra väldigt många så här saker som vi kommer behöva göra om och sådana saker. Så, jag kommer gå in i en testvärld här. Och här är då min, eller det vi kommer använda. Så detta är Caspers MC, tror jag han heter. Ja, jag kommer linka i description. Så detta är hans sätt att flytta blazes. Som jag bara gör en liten tänker i här. Sådär. Och ja, jag har inte förberett detta. Och så bara vi droppar ner en blaze. Så ser jag att han kommer börja röras. Det här kommer inte gå jättesnabbt. Men det är väldigt bra för att de kan inte skadas överhuvudtaget. Det går inte. Men som ni ser så flyttas han åtminstone fram. Och som jag spammar i några stycken här. Här inne. Kan ni se att de tar sig fram. Liksom. Till slut tar de sig fram. Så det funkar bra. Vi hoppas att det funkar på en server. Om ni inte gör det så är det inte hela världen. Det är inte mycket vi kommer behöva göra om. Bara lite grann såklart. Men det är inte mycket vi kommer behöva göra om ändå om det här inte funkar. Vi kommer ändå försöka det. Eller ja, försöka göra detta då. Så ja. Yeah. Så här i nether då så tänker vi att vi tänker ha liksom enchantment table, potion room och sådana saker. Så vi vill försöka få blazerna upp hit, men först måste vi transportera dem så att de kommer båda i samma hög. Och sen upp i en lavaström och så in i samma chamber, om man ska säga då. Vilket kommer bli problem, antar jag. Så här nere då, vi gjorde lite speciellt här så att det blir en, istället för bara ett litet hål som de går ner i, så går de i ett stort, liksom en så här då. Och så kommer vi försöka få hit dem in i varandra och sen bara liksom transporteras iväg. Vi kommer försöka göra det. Vi kommer antagligen få problem. Men det kommer bli någonting vi försöker lösa då liksom. Så jag kommer göra uppdatering. Förhoppningsvis göra uppdateringar medan vi jobbar på detta. Försöka liksom komma ihåg att göra det. Och ja, så jag vill ses i uppdateringar. Så just ja, efter denna lilla klippet här kommer ni kunna se en full skördning på Iron Farmen som är, jag tror bara typ 270 iron, eller iron golems eller någonting sånt. Och här ser jag ett till fel. Oops, shit. Ja, så en stor skördning på Iron Farmen som är nästan klar.
Okej, så vi har jobbat nästan klar. Vi eller, nej, det är faktiskt mycket att göra. Men själva mekanismen är nästan klar. Så hela den här är klar nästan. Hela den här högra, om man kollar härifrån. Och vi gjorde de här belt-conveyorserna. Vi gjorde dem inte ett steg högre upp, för att vi testade att göra båda, men ja. Så här är redstonen. Jag kommer skicka en länk till tutorial. Det är bara en klocka uppe till två stycken belt conveyors. En här. En där och en här. Så om du klickar, om du sätter på den, ser ni att de, ja, det funkar bra. Och hit ned kommer de. Vi kan inte gå ett block till. Det är helt omöjligt att gå ett block till. I så fall måste vi gå bakom och liksom under, sen bakom saker. Vi kan inte gå över. Och sen, ja, det kommer inte gå. Så att detta är max. Vi kommer inte kunna få dem ett block till med detta bältkonvejern. I så fall måste vi liksom, ja, göra en massa komplicerade saker, vilket vi skulle kunna göra. Men så vad vi egentligen tänker göra, vad vi tror att vi kommer göra, antingen så kommer vi ha liksom killing-zonen här. Vi vill ha den där uppe så att man slipper gå ner. Men tydligen så vill det här, eller ja, så var det svårare än vad vi trodde. Vi skulle kunna få det att funka, men jag tror att många skulle dö på vägen. Så vad vi istället skulle kunna göra, stäng av den en gång. Sätt på den. Det här är hur den fungerar. Om jag står här inne. Det liksom går väldigt sakta, men ändå det går. Man kommer någonstans. Ja, väldigt sakta. Vad tyst du är. Oh. Oh. Stäng av den. Säg någonting. Vad ska jag säga? Men vad vi tänkte du göra är att det är pistons bakom netherbricken som kan knuffa inåt. Och att vi har en till belt kommer längre ner som tar dem antingen hit. Antingen hitåt eller ditåt. Och så sen en lava grej upp. Så, men vi vill försöka testa detta nu, åtminstone på en spaner lite grann liksom, så att vi kan se så att detta funkar med blazerna. Så att vi ska göra ordning det nu och se, sen kommer vi testa det. Okej, jag börjar rekorda nu. Så en är tydligen på väg. Varsåk. Var är han? Han verkar fastnat. Han är låst på mig, så jag går härifrån. Aha, han har börjat elda på dig. Eldar han på dig? Ja, han sköt mig. Ja. Nu är han nog långt bort nog, skulle jag tro. Eller? Jag tror att du fortfarande trackar dig. Ja, de kommer fortsätta. Vänta, har du en svärd? Ja, då har du någon grym svärd. På ända för jag loggar ut, kommer han fortsätta då? Testa. Oh, nu kommer de. Nu kommer de. Kan du komma in och täppa för igen, eller? Jag vet inte vart det var jag gjorde hålet riktigt, så. Oh, han är fast. Där är hålet, så. Vi har en, eller en blaze här som är fast på sidan. Så, oh, nu så. Han började röra på sig lite. Han hamnar ju ovanpå där. Vänta. Han försöker komma, gå ner hit. Han försöker nog komma till det kanske. Nej, han kollar inte ens på mig. Nu fastnar han. Okej, nu så. Nej, han hoppar upp precis där. Nu kommer han. Ja, nu. Det är antagligen knuffar runt lite där och sånt. Så jag antar att det funkar liksom. Ja. Det kan ju bara ta en till. Det är liksom ingen sån här som är helt perfekt, som är full spawn rate och allt. Och nu börjar de få dem på dig. Ja, jag öppnar. Ska jag dö då? Ja, jag kan stänga det. Så att
vad borde vi göra nu då? Ska vi faktiskt göra det långa, liksom det stora, eller faktiskt göra klart det här nu liksom? Vad då? Alltså, ska vi göra killing zonen här där de samlas upp här, eller göra den långa routen? De kommer spåna här uppe när vi är nere, eller där uppe när vi är nere. Mm. Vi vill ju kunna stå oss typ. Här kan de spana, ja. Jag vet inte om de kan spana här nere dock. Nej, jag tror inte det. Nej, men vi vill ju kunna stå vid killing stället när och få dem att spåna. Vi vill ju inte behöva springa fram och tillbaka. Mm. Är den här uppe också? Har han blivit sur på dig? Okej, bra. Att han kommer emot dig. Nej. Ja, jag tror det var under där. Det värsta är att det kommer ta lite tid. Mm. Nu så. Ja. Åh, snap. Va? Jag tror vi måste placera någonting där så att de tror att det inte är något block där. Nu. Och han går ner dit, okej. Okay. Jag startar denna. Placera lavan. Du har ingen lava. Det fanns en kista. Okej, här fastnar han. Var ska den andra lavinkeln? Den försvann. Nej, jag har den. Men säg det då. Här kan han fastna. Bara gör rekorda. Gör rekorda lite. Okej, men kom ner. Han fastnar här där vi försöker. Nej, nu åker han. När han rörde på sig lite. Och där kommer det vara lava så de kommer simma upp. Okej, jag går upp och lägger lavan där. Mhm. Åh, vi behöver en till lavasås här uppe sen. Okej, ni som kollar, vi använder ventrillo nu så att det är inte lika bra ljudkvalitet, men det är mycket mycket enklare för oss på servern. Men vi ska fortsätta jobba här antar jag. Okej, så vi har jobbat här nu i, jag vet inte exakt hur länge, och där står ni. Det är inte helt klart, det har problem och sådana saker, men absolut, den är tillräckligt bra för att kunna användas. Det är just nu runt 150 stycken där i. Och det är faktiskt väldigt, väldigt snabb. Så vi ska bara sköra den snabbt. Klicka där. Och all lavan där. Wow. Fördör de? Skjuter de på varandra? Akta er. Inte ditåt, Oskar. Jag tror de skjuter på varandra. Eller nej, det är potion. Men no. Åh. Vad dum jag är. Facepalm. Okej, men ska vi... Har vi någon riktig? Jag går och fixar. Okej. Eller har vi någon... Bättre, eller? Ja, det är den. Okej, bra. Jag fixar. Okej, vi är tydligen inte förberett tillräckligt här. Jag kan under tiden som de... använder inte än. Men vi har då storage för blaze rods. Jag kommer antagligen ändra detta rummet rätt mycket. Men... ja. Så... Alla pistons funkar och... Just nu så samlas de under här. Men jag kan gå ner och jag kan visa. Så här nere då har vi litet view från hela... Här kan man se pistonsen och bli snabbt bättre. Och här nere har jag inte gjort klart någonting här. Men kan man se all redstone som saker. Men här är lite mer, kommer ju. Här vet jag inte vad som händer. Jag tror vi fastnar där inne. Detta har varit en riktigt. Ett projekt som liksom har liksom varit. Liksom, verkligen, man måste verkligen tänka. Man kan liksom inte bara göra det. Man måste verkligen tänka på vad man gör. Så har du det, hur klart den? Ja, tack. Okej, vi tror att det borde vara två stycken nu. Inte helt säker. Nej, en. Nej.
Så jag var level 18 innan. Eller 16. 16 tror jag det var. Ja, cyklan. Ja, då är det. Och det var 160 eller någonting. Emil? Ja. Du får ta 40 levelar. Men då tänker man att jag inte var från noll heller. Så det skulle vara mycket, mycket snabbare om det inte var från noll. Och sen så har vi en lever här som vi kan fylla på domma lava. Eller jag bara den med potions. Så att klick igen och... Men vad gör du? Du nästan fick oss alla döda det. Hur många blade shards? En stack och 28. Och hur många är det nu? 54. Du klickar på lever. Ja. Jag såg inte vad jag klickade. Okej, så det där måste vi ändra, det där på den sidan. Men jag antar att vi kommer försöka avaktivera den. Just det, ja. Hur ska vi avaktivera den, Oskar? Tror du inte mig? Jag tror det krobbade tänkt på det. Jag antar att vi... Jag kommer sluta rekorda här, så kommer vi försöka göra någon lösning på våra problem. Så, ja. Okej, jag glömde visa att det kan stoppa alla kommers också. Så nu är alla stoppade. Och till och med de där nere. Och sätt på den och det blir lagget igen. 60 frames per second, 24/7. Okej, så detta stället är nästintill klart. Jag har många, många problem än. Men nästan till klart. Vi behöver fortfarande liksom glowstone, såna små saker som glowstone och entrén behöver fixas. Och en enchanted table är riktig. Och wow, jag får mycket, mycket lag när jag är här. Runt 127 stycken där inne. Oh. Så vi försökte installera ett av och på grej. Men det var inte det lättaste. För att vi vet inte... eller vi skulle kunna göra det rätt lätt. Men vi spenderade runt 2 timmar. Vi dog och gjorde om det. Och det här med sciencen här liksom, det tar så mycket science. Och på våran armor då. Så vi förlorade alla saker typ massor med gånger. Det tog jättelång tid. Och då var vi klara med den. Och så tänkte vi, nej, vi tänker inte göra den sidan. Och den spanar fortfarande på den här borta. Du ser där, man spanar så. Det där funkar väldigt, väldigt dåligt. Det funkar inte alls alltså. Oh, där har vi också ett problem. Servermässigt. Sluta gå in i mig. Ja, och på denna sidan har vi inte gjort någonting ändå. Där nere också fastnar de. Jag tror ni har sett ett enchantment, eller pusherrummet. Jag kommer inte ihåg, jag borde ha kollat filen, eller kolla på det jag precis rekordade. Det har tagit några dagar nu. Så jag kan visa vad det är de fastnar. De fastnar här. Och jag tror att man borde kunna klicka. Oh. Klicka. Man borde kunna sätta en piston där bak som knuffar in en. Och kanske en sign här som de tror att det är block där. Om det inte är patchat. Jag tror inte att... Jag tror sånt är patchat, menar jag. Men ni kan säga att det funkar rätt bra ändå. Funkar som det ska. Inte är det riktigt, men alltså det funkar. Det funkar. Ja, det funkar nästan. Så. Ja. Kan skörda det en gång. Har några splash potions här. Wow. 30 frames per second. Aha. Så.
Nu är jag level 34, men... Men, jag, vad heter det, Hypnotized gjorde faktiskt några videos på hur mycket XP man behöver för att komma upp i level 30. Så, här, oh, inga, oops. Stav var säkert fel, men... så att man behöver runt 80 blazes för att kunna komma upp till level 30. Runt 80, man, det, ja, det beror på. I det nya då. Vanligtvis tror man behöver typ, jag vet inte hur mycket man behöver. Så klickar man där igen och så, ja, ni har sett allt det där. Men vi ska till den vanliga världen nu. Allt detta är klart, vi borde enchanta någonting, har någon diamond här. Nej, det, nej. Vad hade jag? Oh, Iron Chest Plate kan vi göra en ny. Då var det här på Protection 3. Vi har nästan ingen diamond överhuvudtaget. Allt nästan är slut. Jag tror vi har några få. Det är verkligen helt galet. Ja, Protection 4. Kan jag lämna den här ifall någon vill ha den. Och det är redan 23 stycken här. Så, ja, med bara en då. Men visst, de fastnar rätt många där. De är runt 20 stycken där hela tiden. Sen så splittrar de ut. Men, ja. Jag är jättesäker på att skriva, jag vet. Speciellt med en stor mic i framför mig. För jag måste liksom böja mig fram och under sladden. Ändå chest har jag... Nope. Men vi ska till vanliga världen nu. Och vi har gjort faktiskt väldigt mycket. Så eftersom att servern har fått väldigt mycket varningar och sånt. Du kan se här vad vi har skrivit. Du har... Om du pausar. Det har hänt rätt mycket på servern och... Ja, jag kan först innan vi får stå ut med att konsolen ger massa varningar hela tiden. Till och med jag får lag bara för, på grund av alla entities då. Som inte är bara i världen utan liksom som är i unloaded chunks. Så, oh, ouch, mina tänder. Så nästan hela Iron Golem Farmen jag antar till massor här, japp. Detta vet jag inte vad problemet är. Det har jag försökt fixa massor med gånger. Det har aldrig lyckats. Jag vet inte vad det är för fel. De bara glitchar fast där. Det är verkligen jättekonstigt. Jag börjar tro att det är någonting. Oh, nu. Förra gången så räckte det att jag öppnade bara denna och hade kvar. Oh shit. Ja, att det räckte att jag öppnade bara dem. Men nej, nu... Vi måste göra någonting åt detta. Jag vet inte hur det händer. Kommer mer där borta nu. Liksom om man inte har någonting här. Då händer det lika ofta. Så ja. I alla fall alla fyra torn är klara nu. De är helt klara. 100% klara. Vi kommer antagligen inte ändra på dem. Typ göra dem finare. Som Dockgame gör i sin World Tour just nu. Vi gillar dem som de är. Vi vill liksom inte liksom spendera massa tid på att göra dem fina. Ja, det är knappt att världen ens landas. I alla fall, vi måste döda alla golems. För att det är det som gör så att det laggar massor. Har uppe konsolen här på andra skärmen i TeamViewer till min serverdator. Det är... Det är fint. Den klarar av över 100 personer utan någon som vidare lag liksom, men entities är det värsta. Det är runt 300 gånger så här på alla golems här. Alla kommer dock inte dö. Det är så att det är vissa som har glitchat in i väggarna här. Så ja, det kan man säga att inte alla dör. Oh shit.
Och här måste jag typ döda dem istället. Så. Oh wow, jag laggar för fan lite grann. No. Så vi ska bara snabbt ta upp alla saker. Oh, shit. Det där var inte jättemycket, men... Oh wow, fick vi ett exakt antal iron? Nej. Det är fortfarande det är osynliga saker här. Ja, det är det. Ja, det är det. Borde lämna allting typ här. En piston har fastnat bland blazen. Jag vet den. Super. Okej, det där var runt 300 iron golems. Va? Vad snackar jag om nu? Men... Jaha. I 7A så är vi 26A på servern. Men i 27A så är vi i... Eller så är... det är verkligen superlagg... Bugga piskons jättelaggiga. Men... ja, här är vår iron. Vi har redan använt lite. Vi skulle haft fullt om vi inte hade använt allt. Men så i förgår. Ja. Har inte hunnit kolla på alla videos längre. Har haft lite med tid att kolla på alla videos. Men i alla fall här så är vårt nya projekt nu då. Ja, ni kan se vad projektet är. Det är en breeding cell. Tre breeding cellar för att vara exakt. Och de är gjorda av iron blocks, så det är därför de är inte klara än. Den första är inte heller klar. Vi behöver ett glasblock, en painting, en dispenser, ett block och alla djur. I mitten ska det vara får och på sidorna antingen gris eller kossa. Ja, det ska vara gris där, kossa där eller tvärtom. Ja, så om vi går ner här så kan ni se lite. Detta är bara Zumas V2 är brinceller som funkar i 1.2.5 eller 1.2. Oj då. Ja, det är bara det funkar faktiskt inte för server på 1.5. 1.2.5. Svårt att säga det snabbt. Vi måste också powera de här railsen. Då har jag inte gjort den. Jaha. Detta måste vara ett vanligt block då. Eller? Vem? Kom till farmar. Oh my god. Kan inte skriva så här med en stor sladd och en stor mic. Ja, sladd inte stor. Så designen på detta var min. Det är det jag bygger. Oskar bygger det mesta av detta. Oskar kommer dock inte vara inne dock på 2 veckor för att han ska vara någonstans. Jag kommer inte ihåg vart han skulle, någonstans utomlands. I alla fall så att jag kommer antagligen få försöka bygga de här själva. Jag är superdålig på att bygga de här. Vi kan faktiskt testa detta. Måste bara åka tillbaka. Okay. Faktiskt testa detta som jag tänkte att det skulle vara då. Oh, där kan vi bara testa. Okej, okay, laga det. Så detta, den här glaset här måste vi också ändra. För att det känns jättekonstigt att gå på det. Vi måste ändra det till något solid block efter att det här är klart då. Kanske antagligen iron block. Eftersom att hela skulpturen är av det. Så om jag klickar på denna knappen här nu. Okej, okay, det gör den. Så det är där. Då ska det alltså vara vanliga block här liksom. Så om jag klickar här. Oh, wow. Ja, det ska vara vanliga block över dessa torches.
Annars funkar det inte. Ja. Så här under också ska alla får barn. Kom under. Oh wow, vilken skit. Och sen då så vi planerar på att göra om hela den här grejen här under eller här uppe. Och kanske faktiskt till och med ha liksom en cell för varenda färg. Oops. Han förstår. Hoppas jag. Kom igen. Oh my god. Så äntligen. Så. Så ja, vi tror att vi kommer typ ha som att detta är en cell, någonting sånt här. Eller lite större kanske, ända ut hit kanske. Och ja, jag vet inte exakt, men någonting sånt. Och antagligen göra en cell för typ varenda färg då. Jag tror att vi kommer behöva göra det större dock, om vi ska ha hela, om vi ska ha typ en cell då, som jag har snackat om här. Jag har massa kistor här med saker. Så ja. Vi har också. Nej. Skeleton. Så ja. Jag tror att jag kommer linka description på en tutorial på detta. Om jag kommer ihåg. Antagligen kommer jag inte göra det. Designen här. Jag tror att vi måste ändra. Typ ha glowstone där. Eller ja, någonting sånt. För att jag gillar också gräset. Jag gjorde inte mer glowstone på sidorna. Bara för att jag visste att det skulle vara en till breeding cell här. Och ja, då vill jag inte liksom förstöra. Eller slösa på glowstone. Även fast vi har nästan en hel double chest med det. Så vill jag nog inte slösa på det. Och sen så vi börjar på ett till mob system. Kan se med en gång att mobsystemet där eller det första då som inte är klart än. Ja, skulle bara säga att det inte var klart. Jag ska bara hämta lite ender pearls så man kan komma upp där enklare. I alla fall ett nytt mobsystem, ett nytt simplare. Ska bara upp här och visa. Kom igen. Ouch. Oh, perfekt. Så. Oh, där kom den. Vi kan hoppa ner här typ. Oh, mitt ner. Nej! Helvete. Oh my god. Worst crack. Ja, början på en lätt mobsystem. And ethos design. Det är absolut mest. Alltså, absolut lättaste. Lättaste mobfarmen. Och är det han där? Oh, där. Mm, där kommer han. Okej, han flyger all. Okej. Så detta också kommer vi antagligen bygga upp. Detta är inte det huvud som kommer liksom vara en stor. Det kommer liksom bara vara någonting för lite gunpowder lite. Liksom. För att den som vi bygger där borta, där vi har den andra, kan faktiskt gå ner och hämta, eller kolla på den, för att det är inte många som sett den, tror jag inte. Jag är lika ninja som Etho. Okej. Okay. Kul. Shit. Ja, när man går in nether på server så går man ner till typ en frames per second, kanske. Så. Här byggde vi netherboard farm. Folk här som vill dö. Jag har faktiskt märkt att det är väldigt, väldigt många pigmen som går igenom portalen. Faktiskt. Jag tror jag har ett screenshot av en. Jag kan faktiskt visa den. Ja, där var det. Om jag kommer ihåg att editera in det. Jag hoppas att jag gjorde det. Oh, wow, massa pigmen. Hoppas inte de är sura på mig nu.
Okej, bra. Ja. Kan jag också berätta att jag inte laddat upp mycket, som ni har märkt förhoppningsvis. Jag har för första inte känt för att liksom ladda upp massor. Ge dig. Han vill bara ha attention, eller vad man säger. Så ni som är nya, detta är det nya. Inte nya. Detta är det här då. Detta är patchat. Funkar inte längre. Men vi har massor. Så, oh wow. Det är nästan tagit det här. Okej. Men vi har ganska mycket. Så det är tyvärr patchat 1.3. Så allt det här är bara förstört. Tack Jeb. Här har vi egentligen massor med saker. Ja, vi har massor med saker här. Som redstone. Jag tog med iron. Där är min läxa. Så ni som inte vet vad det här är. Det är en huvudmobfarmen. Och vem har inte lagat det där? Kom igen. Ja, som är långt ifrån klar. Vi har inte ens kommit halvvägs. Så. Ingenting speciellt här. Jo. Oh wow. Det var rätt bra. Så detta är de mobfarmen vi har jobbat. Eller Oskar faktiskt jobbat väldigt mycket på detta. När han inte har något att göra liksom. För att det är väldigt simpelt, men tar lång tid och är väldigt tråkigt oftast. Så vi har kommit upp hit nu. Oh my god. Jag har kommit upp över detta nu då. Så vi kommer att snart börja jobba på andra sidan. För att det kommer ju såklart vara en andra sida då. På hela denna sidan. Och vi har inte ens börjat gräva ut det. Och det var månader sedan jag började på detta. Så. Ja. Jag ska gå ner igen. Och det har man inte lärt upp. Jag har inte känt för det. Och att jag har inte haft. Liksom lusten att göra någonting. Jag kommer gå tillbaka till det. Men det kommer inte vara någonting speciellt på några dagar igen. Och så när detta går upp kommer inte se någonting speciellt på några dagar fortfarande. Vi ska tillbaka nu. Och oh shit. 2 frames per second. Har jag inte på några? Nej. Okej. Vi ska tillbaka. Ny redstone för sandfarmen också. Väldigt mycket snabbare. Oskar gjorde detta med. Detta är faktiskt någonting som var patchat i den nya den snapshoten. Men finns alltid sätt att göra det på tydligen. Så detta är det nya då. Det nya sättet. Jag tror det funkade redan innan, men det är det vi använder just nu. Jag vill bara visa det snabbt för att många har sagt att det är patchat faktiskt. Så vi har skaffat massa sand här ifall det blir patchat. Vi borde egentligen alltså farma upp massor med kistor här inne. Och som ni vet så är detta en slime farm chunk. Eller en slime chunk då. Inga slimes? What? Brukar alltid vara slimes här. Okej. Okay. Ja. Så detta är någonting jag faktiskt vill göra till en ny slimefarm då. Jag har en idé på hur man kan göra en faktiskt riktigt enkel slimefarm. Dock så måste vi bygga om sandgeneratorn någon annanstans då. Och om vi gör det så kommer jag att göra den superstor. Bara som vet. Så när 1.3 kommer ut så hoppas vi att den fortfarande funkar, sandgeneratorn. Så jag tror att jag har gått igenom allt nu. Se här, vi har mobfarmen då. Just det, jag borde egentligen. Nej. detta tror jag har visat också. Att vi har byggt ett annat layer här. Jo, det gjorde jag förr. Just det, jag måste visa redstone här. Annars kommer folk fråga. Så hur många är det? 18. Alldeles många.
förstöra alla fönster. Och här är då timern. Timer, man klickar på knappen. Vill inte göra det. Så är det bara en liten timer som gör en lång puls. Går ner. Och detta tog lång tid. Vi gjorde om detta typ 3 gånger innan det funkade rätt. För att tydligen så först så hade vi goldenblocket som knuffas ut när man klickar, som ni har sett. Hade vi dem ett block längre ner. Pistonsen också då. Vilket betyder att de inte dog. Så jag var tvungen att göra om det. Och om vi gick då ett block över här, då var det eller sand som ramlade ner. Och sen kom vatten då. Det är som att vi är precis under bryggan som jag var tvungen att täppa igen, bara för att kunna få plats med allt det där. Wow. Okej. Ja, detta är då väldigt, väldigt seg mob farm just nu. Just. Så, ja, kommer börja rekorda om det är något nytt. Eller om det är något jag har glömt. Okej, så det ni kan se nu är pre-recordat. Så, ja, jag pratar in i Audacity, eller någonting sånt. I alla fall, det var för den här videon. Om ni gillar videon, hjälper mycket. Och sen då så har det inte varit någon video på grund av att mitt internet hos min morsa suger. Så att det kommer fortfarande inte vara någon eller några videos på några dagar tills jag kommer till min farsa. Då kommer jag kunna ladda upp förhoppningsvis 2 videos per dag. Och jag har heller inte rekordat speciellt mycket, så ja. Men i alla fall, det var allt för idag. Så ses vi i nästa video. Hej då.